So the idea of this trip was to come out to Fuerteventura and do something a little bit different in the lagoons out here and put a rail in with a couple of mates and get as much riding in as we can for the last 5 days. Jag vill rocka hela jävla landet, naturliga rävarbandet. På nya tillslag, skapa drag, vinnerslag, vässa mina blad. Håller gard i Stockholms stad. Kör på med samma stil, rocka samma stil, samma smil, samma blick, samma skick, samma trick. Så fuck alla andra, jag gör allt för min klick. Komplicerad independent versus storbolags hiphop. Helt bakvänt som crisscross, bättre rankas tip-top. Paradoxalt kan tänkas, men dängor kommer sänkas. Och de som snackar skit, de kommer dränkas. Det är så det går till, vi slår till, jag får till. Gillar jag vill göra, är silar jag vill köra. Är Petter på röda, precis vad de vill höra. Och när Petter går på scen, bara se men inte röra. Är som käpp hos alla sundar, jag hugger när du blundar. Petter räddar studios med och tro för de som undrar. We got the